allesammans, jag tänkte bara dra en snabb grej. Det är väldigt många som har frågat mig angående om man får skicka post eller brev eller whatever ni kallar det till mig. Och det står information här nere om vart ni når mig på sociala medier, kik om min mail. Så om ni vill skicka brev, post, den grejen, så skriver ni till mig. Så kanske vi kan lösa det. Vad är det jag tänkte säga? Lite så här snabb infogrej, jätteroligt, så här 30 sekunders video, men ja, viktig information typ. Vi ses i nästa video. Puss hej, love, puss hej.